Kan man förlåta en terrorist? Ja, det är dagens fråga. Och det är lika bra att gå rakt på sak. Den här bilden som jag nu visar, den är från Drottninggatan in i stan. Det är den 7 april 2017. Och här får människor sätta livet till. 5 stycken dör. Och på nästa bild så tar man hand om några skadade. Det var ganska många skadade. Och här är lastbilen som körde och dödade människorna, som sen rände in i Åhléns i ena hörnan och började brinna. Och som tur var så fick man ju så småningom tag på chauffören. Rahmat Akilov. Den här bilden hittade jag på nätet och den beskriver, råkar vara på engelska, hur han körde och vad som hände och den här förfärliga händelsen. Det här, jag behöver inte fråga om ni kommer ihåg det, för det här, jag river upp lite så nu tror jag. Så här såg han ut. Och där är lastbilen. Vad gjorde Sverige då när det här hände? Jo, vi slöt oss samman och sa att han ska inte få vinna. Vi ska vinna, fast han körde på en massa oskyldiga människor. Minns ni alla blommorna? En del av er kanske åkte in och tittade på dem. Det var ju ner trappan ner mot Sergels torg, där var det rätt många också. Och minns ni när kronprinsessan grät och talade i TV? Det var ju rätt fantastiskt hur vi slöt oss samman. Och ni som läser Dagens Nyheter, så här såg det ut någon dag efteråt på Sergels torg. Sverige sluter sig samman, enat mot terror. Men terroristen då? Ja, det är klart att han ska sättas bakom lås och bom. Vi återkommer strax till Rahmat Akilov. Kan man förlåta en terrorist? Jag måste få ta med er till ett av de länder som jag älskar mest i världen. Och det är Egypten. Varje gång jag landar i Kairo så blir jag alldeles varm i hjärtat och känner nu är jag hemma. Jag älskar detta land och de 100 miljoner människor som bor där. 2 dagar efter dådet på Drottninggatan, 325 mil från Stockholm, så hände det något förfärligt i Alexandria, den här stan. 325 mil från Stockholm. Alexandria är en liten stad med sådär en 7-8 miljoner invånare. Kairo har 20 miljoner, ungefär dubbla Sveriges befolkning. I Alexandria så hände det här. Det kanske ni knappt kommer ihåg. Du kommer ihåg det. 42 människor dog i några bombdåd som terrorister utövade mot våra kristna vänner i koptiska kyrkan. 42 döda 2 dagar efter Drottninggatan. Fick notiser i svenska tidningar. Medans tidningarna förstås var fulla av det som hade hänt här. Så fungerar tyvärr media. Det som är nära blir stort och det som är långt borta blir litet. Men för mig som har levt en stor del av mitt liv, i alla fall 10 år i Mellanöstern, så var ju det här minst lika viktigt. 42 döda i några smällar mot koptiska kyrkor på palmsöndagen. Alltså den dag som inleder stilla veckan, då small den. Hur reagerar då de kristna i Egypten när terroristerna dödar 42 människor i ett enda slag? Den här kvinnan som sitter här, hon intervjuas i TV. Det här är ett klipp från egyptisk TV. Hon har just förlorat sin man. Han dog i bombdådet. Och när jag säger det här nu, då fryser jag. Jag har sagt det här så många gånger, men jag kommer liksom inte förbi den här kvinnans reaktion. Och det är egentligen därför jag har kommit hit till Tyres idag. Vet ni vad hon säger? I en TV-intervju riktad till terroristerna som just har dödat hennes man, säger kvinnan: jag har bett till Gud att han ska förlåta er. Jag har själv
förlåtit det ni gjort. Men jag skulle förstås önska att min man fortfarande var vid min sida. Hur kan man säga så när ens närmaste precis har fått sätta livet till i ett våldsdåd? Det är ett mirakel. Så vill jag berätta om den här kvinnan. Hon är kristen, klädd i svart. När vi bodde på Cypern och var era missionärer så var det en morgonsamling en fredag. Och då säger en av våra arabiska medarbetare: jag har läst på internet vad som hände i Libyen för några dagar sedan. ISIS, de dödade 24 kristna i Utsir. Två av de 24, det var hennes söner. En var 22 år, en var 24 år. Hon framträder i en av våra kristna tv-kanaler i Mellanöstern och säger: jag ber till Gud för mina söners mördare. Lalle, du har två söner. Tre. Och jag har två. Skulle jag kunna reagera så som Jesus reagerar och som den här kvinnan reagerar? Jag är inte säker på det. För det ställer sådana krav på oss. Hon frågar, tillfrågas den här kvinnan i tv-intervjun i Sat7, som är den här kanalen som jag har jobbat så mycket tillsammans med. Då frågar de: men du, om de här mördarna kom på torget där utanför där du bor, vad skulle du göra då? Vad skulle jag göra? Jag skulle bjuda in dem på kaffe och säga: Jesus älskar er. Amen. Det går nästan inte att säga det här som jag säger. Men ni kan tänka vilket klimat det skapar. Att göra precis tvärtom. För några år sedan så fanns det ett politiskt parti som idag är förbjudet i Egypten som hette Muslimska brödraskapet. De hade som en av sina idéer att bränna kyrkor. För de tyckte att de kristna skulle utplånas. De kristna är ungefär 10 miljoner av 100 miljoner i Egypten. Och de tyckte det är lika bra att ta bort dem där så vi slipper de kristna. Så de började bränna kyrkor och de tänkte ju att de skulle reagera som normala människor. Kanske som ni skulle reagera om den här kyrkan brändes ner. Det är klart att man skulle ropa på polis. Det är klart att man skulle bli vansinnig. Man skulle jaga tills man får fatt på dem och låser in dem bakom lås och bom och kastar bort nyckeln, höll jag på att säga. Så reagerar man. Men tänk er vad de gjorde här. Här är ruinerna efter en nedbränd kyrka. Och då skriver de här kristna som har fått sin kyrka nedbränd: ni menade att skada oss, men vi förlåter er, för Gud är kärlek. Hur kan man göra så? Hur kan man göra så? Det är ett mirakel. Men faktum är att Jesus lär oss att vi ska förlåta varandra. De brände ner 94 kyrkor i Egypten för några år sedan. Och de räknade med att det skulle bli inbördeskrig. För så skulle man ju normalt reagera. Ta till vapen, skjuta tillbaka. Så här får ni inte göra. Det här är ordning och reda i det här landet. Men man tog ett steg tillbaka och sa: Jesus älskar er. Och då är frågan, nu tänkte jag komma tillbaka till Akilo. Lås in Akilo och kasta bort nycklarna. Är det lösningen på det här hatet och oförsonligheten? Det var ju fantastiskt att SL hittade bilderna på honom när han sprang ner i rulltrappan så polisen kunde gå ut med bilder, identifiera honom och ta honom. Det är självklart att Akilov ska sättas bakom lås och bom. Tro inte något annat. Men hur bär vi oss åt för att få ett varaktigt stopp på det meningslösa våldet? För man stänger ju inte av hatet bara för att man låser in Akilo som orättfärdigt har dödat de här människorna. Ja, jag måste ju säga att de kristna i Mellanöstern, de tre exempel som jag har tagit, bombdådet i Alexandria, kvinnan som förlorade två pojkar och de nedbrända kyrkorna, det är omänskliga reaktioner.
Men hörni, ni är ju troende här, ni som är här. Vi befinner oss i mirakelbranschen. Är vi inte, tror vi inte på mirakler? Och vi tänker mirakler, det är liksom halta som börjar gå utan att halta, eller det är när Jesus tar bort cancer eller sådär. Och det är ju mirakler. Men ett av miraklen som Jesus talar om, det är ju att förlåta den som egentligen inte är värd förlåtelse. Vi är ju inte värda förlåtelse. Det är omänskligt att den som just förlorat sina barn eller sin man i brutala terrordåd knappast kan avkrävas ett förlåtande sinnelag. Men tänk om man bestämmer sig för att jag vill tillämpa det Bibeln säger. Det Jesus säger. Jag talade med en god vän om de här människorna för ett tag sedan. Terry Escott, som leder den här stora kristna tv-kanalen. Och han sa så här: men vad är de här kristna människorna egentligen gjorda av? För det krävs ju ett mirakel att förlåta. Då kommer vi till Jesus. Vad sa Jesus? Han säger i Fader vår: förlåt dem som står i skuld till er. Vem av oss orkar gå mot strömmen och leva upp till orden i en av världens mest citerade böner? Alltså, jag måste ju erkänna ärligt att varje gång jag ber Fader vår så stoppar jag upp lite grann där och vågar nätt och jämnt uttala orden. För när jag har levt i Mellanöstern i 10 år av mitt liv så ser jag vad det innebär i praktiken. Det här är på riktigt. Det krävs ett mirakel. Kan du förlåta den som har varit oförskämd? När våld möts med kärlek istället för vedergällning skapas ett klimat som bäddar för förändring och försoning. En del sa till Lillemor och mig när vi åkte till Mellanöstern: är ni knäppa i huvudet? De har krigat och bråkat och slagits där sedan Jesus föddes för 2000 år sedan. Vad kan ni göra för att ändra på det? Är det inte bara bortkastad tid? Nej, sa vi, det är det inte. Och det är det här som är hoppet. Att det finns några på plats. Folk sa åt oss, vi har arabiska vänner. De bor här i Tyresö. Riham och Maron. Känner ni dem? Riham är från Kairo. Hon sa åt oss innan vi åkte: kom ihåg, åk inte dit och tala om för de kristna vad de ska göra och hur de ska uppträda. Det vet de. Åk dit för att stötta de kristna så att de kan härda ut och leva ut sin tro i en alldeles omöjlig omständighet med hat och våld, där de helst folk önskar att de inte fanns. Så vårt uppdrag som missionärer var ju inte att åka dit och säga: så här är det, så här gör man, de här metoderna är fina. Utan ge de här människorna stöd. För jag kan ju själv knappt leva ut min tro så tydligt som de gör när det smäller till på det här sättet. Då kommer sista bilden. För nu undrar ni förstås, varför står jag och talar om terrorister här så engagerat? Jo, det är för att jag vill tala om förlåtelse. En förlåtelse som egentligen är omöjlig. Men vad har det med Tyresö att göra onsdagen den 27 mars? Klockan 11:45 eller vad hon är, 11:30. Vad har det med er? Vad har det med oss att göra? Jag tror att vi skulle kunna tillämpa Jesu ord: förlåt dem som står i skuld till er, på nära håll, i lite vardagliga, enkla sammanhang. Och jag skrev de här orden innan jag gick och la mig igår kväll. Det är ju så att folk uppträder ju inte alltid trevligt mot oss. Är du beredd att strunta i att kräva upprättelse när någon uppträtt ohederligt och falskt mot dig? Är du beredd att ge förlåtelse utan att det egentligen finns anledning? Du kanske har anledning att säga: så där säger man inte, nu var du oförskämd. Istället säger du: jag vill kontakta dig, jag erbjuder villkorslös försoning. Så skapas ett nytt klimat. Du kanske därmed öppnar upp för ett nytt klimat i familjen, i samhället, på jobbet, som öppnar nya dörrar till samhörighet och gemenskap.
Är det inte fantastiskt om man skulle orka med att göra det som man egentligen inte vill? Någon som har sagt något dumt, någon som har varit oförskämd, någon som har fattat ett dumt beslut. Försoning, gemenskap. Så jag skulle vilja avsluta med att be en kort bön för mig och för oss alla. För jag talar ju lika mycket till mig själv. Är du beredd att förlåta en terrorist? Ja, det ser vi att de kristna gör. Men är du beredd att ta till dig Jesu ord? Förlåt dem som står i skuld till er. Då kan man ändra på klimatet som kanske är låst och fastlåst och negativt i sammanhang där man rör sig. Herre, välsigna mina vänner. Välsigna mig själv. Hjälp oss att tillämpa det som vi säger att vi tror på, men som innehåller så mycket egentligen omöjliga krav på oss. Hjälp oss att leva ut miraklet förlåtelse i våra egna liv. Amen.